och välkomna till Mosaik med ett bröllop över nationalitetsgränser. Invandrarakademiker var god och dröj. El Greco, den spanske målaren född för 450 år sedan på grekiska Kreta. Brott mot mänskliga rättigheter i Turkiet trots gällande konventioner. Protestsånger på turkiska med gruppen Yeni Türkü. O kadar sevdim ki resmini, işte bugün konuştu benle, yorulmuştum çalışmaktan. Serber och kroater får oss i allmänhet att associera till motsättningar och sammandrabbningar de två folken emellan. Men en serbiska och en kroat kan också betyda vänskap, kärlek och bröllop. De unga rotar sig i Sverige, de föds här, växer upp, gifter sig och på sitt speciella sätt kombinerar de egna traditioner och svenska